Jag tänkte gå igenom början av riggningen till den här karaktären. Och då ska vi bygga skelettet. Den här karaktären har inte jag gjort, utan det är en modell till Dota. Så jag tar ingen credit för grafiken, utan det här är bara ett exempel på vad man kan stöta på på riktigt när man ska göra karaktär. Eller när man ska rigga karaktär. Så det här är helt enkelt karaktären i de olika vyerna. Försöker kolla lite hur jag ska bygga upp skelettet och sådär. Nu skapar jag ett lager för min equipment, kallar den för EQ. Ni såg där vad man klickar. Så väljer jag alla mina objekt som jag vill ha i den gruppen. Genom att hålla inne Shift och klicka på dem och sen så högerklicka och ta Add Selected. Och när jag trycker på V där så försvinner de syns inte längre helt enkelt. Se till så jag har animation igång och animation-fliken där uppe. Och så väljer jag Skeleton och Join Tool och se till så att den är resettad. Sen är det bara att börja klicka ut mina joints. Jag börjar med en root joint i mitten av höften. Bygger upp vidare till ryggraden. När man bygger en ryggrad så är det omöjligt att bygga lika många jointar som mänskliga kroppen har på riktigt. Så därför får man ha något mitt emellan. Så jag bygger det här skelettet. Jag kommer ändra på det lite senare. Jag kommer inte behålla dem på den positionen de är nu. Men ungefär så här kommer jag ha det. Jag kommer ändra lite vid halsen och nacken. Som ni kommer se senare i videon. För att flytta de här så väljer man W och nu väljer jag Insert på tangentbordet. Då kan jag flytta varje joint separat utan att påverka de andra jointarna i hierarkin. Jag kommer gå igenom vad hierarki betyder senare. Men om man trycker på Insert på tangentbordet så kan man flytta dem på det här viset. Då är det bara med W helt enkelt, vanliga Move Tool. Jag ser igenom karaktären nu för att jag har valt shading och X-ray joints som jag kommer visa senare också hur man sätter igång det. Men bara så att ni inte blir förvirrade ifall ni inte har gjort det. Så jag flyttar på jointarna tills jag tycker det känns bra. Väljer jag till lager. Jag märkte att när jag valde mina jointar så råkade jag välja kroppen. Nu kommer jag göra ett lager till kroppen och gör så att jag inte kan röra vid den. Sen väljer jag alla delar till kroppen. Även det som är där i mitten för, ja, vet inte. Vad annars ska ha det. Nu tryckte jag på den knappen jämte body-lagret så att det blev R och det betyder att jag inte kan röra den eller selekta den. Och det är det som är så smidigt med olika lager. Man får ett bättre workflow om man har saker i olika lager, vilket jag starkt rekommenderar. Börja på armen och axlarna och göra en color. Nyckelbenet där och sen så ut till axeln. Så vristen. Jag väntar med handen till senare. Den är lite mer avancerad. Nu går jag på benet. För att komma in i de här olika viewsen så nu trycker man bara på space. Så kommer man ut till den fyrdelande viewen. Kan välja vilken kamera man ska använda som side view nu till exempel. Så jag bara trycker på space. Håller musen ovanpå eller ovanför den jag ska in på. Och trycker på space igen. Nu flyttar jag. Det är insert och där ser man att det kanske inte funkar med insert på alla tillfällen utan nu var det smidigare att bara behålla den som vanligt. Move toolen. Då trycker jag bara på insert en gång till så får jag tillbaka den som vanligt. Och där visar jag X-ray joints. Vad man kan
sätta igång och stänga av den. Ni ser att den är, behöver flyttas lite till, så man får se till att rotera och kontrollera allting flera gånger så att man inte missar någonting. Det kan bli tråkigt när man har kopierat ut de här till andra armen sen och behöver justera allting igen. När man har gjort lite mer steg på vägen, så se till att alltid vara väldigt noggranna med var jag jointa sitter. Man blir ofta rätt lurad när man kollar på programmet. Det kan se ut som att det är rätt, men om man kollar i en annan vinkel så ser det inte alls rätt ut. Så försök att rotera kameran mycket och ofta. Så att ni verkligen får en bild av var saker ligger någonstans. Så det är mycket justerande. Det tar ganska lång tid att göra det här. Så de här instruktionsvideorna kommer vara ganska långa. Nu väljer jag min joint och går in i channelboxen. Och så ska jag döpa mina jointar. Och om man inte gör det så kommer man få en väldigt massa problem i slutändan. Så först right color är understreck, betyder right. Och sen så namnet på var den sitter någonstans då. På vänstersidan kommer det ju vara L understreck, alltså left. Det är tips att ni köper det systemet, men om ni hittar ett bättre system så får ni gärna köra på det, men bara man håller koll på vilka jointar som är vilka. Root joint, det är den första jointen där. Det är den som styr alla andra jointar i hierarkin. Och som sagt, jag kommer gå igenom hierarkier senare. Som ni ser nu när jag väljer spine 1 så är de andra i den hierarkin också valda. Det betyder att, ja, jag kommer visa det sen. Det är svårt att förklara bara sådär. Ändrar jag lite på min ryggrad eller på min nacke, som jag sa innan, att den kommer inte se ut likadant hela tiden, utan jag vill ha en bättre form på nacken, eller skelettet på nacken, bättre position kanske ett bättre namn. Så jag vet var jag kommer rotera den ifrån. Så döper jag den till neck. Samma sak med benet, left thigh, left knee, så vidare. Och det är som sagt jätteviktigt att man döper sina jointar till rätt sätt så att man kan hålla koll på dem senare när man ska skinna eller sådär. Det kan bli väldigt rörigt när man har många jointar att hålla koll på joint 1, joint 2 liksom. Tills det blir joint 80. Och så ska man hålla koll på vilken som är vilken. När det är en slutjoint så brukar jag döpa den till end. Bara för att veta vilken joint som avslutar allting. Nu väljer jag mirror joint. Ni såg där vid animation så finns det två jointar som går emot varandra. Den heter mirror joint. Om jag väljer första jointen i hierarkin, till exempel color, och trycker på mirror joint, så kommer den speglas. Och nu döper jag om dem till left istället. Jag klipper i den här videon, så jag kommer inte visa när jag gör om hela, utan bara första jointen. Men jag döper om alla till right joint till exempel, eller istället för left. Där ser ni att jag hoppar till right foot end istället. Så när jag döper om saker så har jag klippt bara för att ni ska slippa se mig döpa alla. Nu
valde jag benet väldigt låget joint och valde root jointen och tryckte på P. Det är parent och då kommer den bindas till nästa joint. Så det gjorde jag där uppe vid axlarna också. Väljer color joint och sen spine 3 och trycker på P på tangentbordet. Här ser ni min hierarki. Root jointen är första jointen och sen ligger alla andra jointer i den jointen. Det betyder att om man väljer root joint så kommer alla andra väljas också. Eller de kommer följa med om man skulle rotera den här, till exempel. Där ser ni hierarkin. Så de ligger helt enkelt i varandra. Eller root är vår parent joint kan man nästan säga. Det är föräldern till alla de andra. Till alla de andra jointarna. Och där såg ni var man hittar outlinen någonstans. Att förklara allting med ord kanske inte är det lättaste, utan man får kolla på hela videon så att man får en helhetsbild av vad det är man håller på med. Så kommer ni förstå förr eller senare. Vi börjar på händerna, eller handen och fingrarna. Och just i det här fallet så kommer jag göra skelett till tummen, till pekfingret och sen till de två sista fingrarna så kommer jag bara göra en joint. För att det blir enklare och det slösar inte på så många jointar. Och jag behöver inte röra lillfingret i spelet för det kommer inte synas ändå. Det enda jag behöver röra är tummen, pekfingret och de andra fingrarna i handen tillsammans. Och det är väldigt vanligt att det är så i spel. Man vill ha pekfingret så att man kan trycka på en avtryckare till exempel. Så att man kan röra på den. Och man kan röra de två sista fingrarna tillsammans med en joint så kan man fortfarande greppa olika saker och sådär. Men just det att man kanske inte behöver röra på lillfingret separat. Så därför är det ett smidigt sätt att spara resurser på och det är inte lika tidskrävande. I branschen handlar det mycket om att man ska göra saker effektivt. Det handlar inte bara om att det ska vara så snyggt som möjligt utan det ska vara effektivt. Det ska gå snabbt. Det ska inte slösa så mycket på spelmotorn helt enkelt. Det ska inte ta så mycket kraft. Fingrarna kan vara väldigt knepiga att få till en rätt position var jointarna ligger så man får rotera mycket precis som jag sa innan. Rotera mycket tills man får det precis rätt. Så nu lägger jag den här jointen då i mitten av de två fingrarna ungefär. Eller emellan. Så kommer det bli enklare att röra båda två samtidigt sen. Och det här kanske kan vara extra knepigt att hitta någon mellanposition, men man får helt enkelt försöka. Och om det inte skulle funka i ett senare skede så får man helt enkelt bara göra om det. Men försök hålla den ungefär där jag håller den. Så i mitten mellan de två fingrarna, men i samma böj ungefär. Om jag hade modellerat den här innan själv så hade jag kanske inte gjort att handen hängde ner så och var böjd utan då hade jag nog kanske gjort att fingrarna var utsträckta. Så hade det blivit enklare att styra eller enklare att lägga ut skelettet.
kommer ni märka senare också att om man om man bygger en karaktär så här att armarna hänger neråt mer, så kommer det bli svårare när man går in på skinning, så kommer ni kommer få se senare. Ni kommer få se varför också. Så att jag körde mirror joint. Men det kanske inte gjort det. Men jag ska i alla fall spegla de här. På precis samma sätt som allt annat. Jag gjorde mirror joint på de två första. Och sen tummen såg jag att den inte var korrekt. Så då tryckte jag Ctrl-Z och fixade till den och sen gjorde en mirror. Så det är precis samma, samma princip. Man väljer första jointen, trycker på mirror. Så kommer den läggas på andra sidan. Och nu döper jag mina jointar igen. Och nu valde jag FAM och sen FAM 1. Och sen FAM END. Så väljer man left först då. Så nu kommer jag visa hur jag döper första handen. Så vänster handen. Och sen så kommer jag klippa. Så att ni inte behöver kolla på när jag döper den andra handen helt enkelt. Och påbörjar jag den så kommer jag snart hoppa här. Så. Och där är jag färdig med handen. Nu väljer jag ena fingret och sen vristen och trycker på P så att den blir parented till den andra jointed. Så kommer den kopplas ihop helt enkelt. Väljer den, håller in shift och P. Väljer den, håller in shift så P. Jag satt ihop alla jointer. Ska jag börja på jointerna till huvudet. Jag kommer även göra så att han kan röra på öronen och att skägget och håret kan röra på sig också om det skulle blåsa eller om han skulle göra rörelser som gör att håret inte följer efter och sådär. Och det kommer göra att karaktären ser mycket mer levande ut än att håret är helt statiskt, att det inte går att rubba, för då kommer det kännas mer som sten kanske eller något. Men det är samma princip här, man bygger sina jointar, sen så väljer man parent och så döper man dem till samma sak. Och som sagt, det enda som är viktigt egentligen är att man har ett bra system för vad man döper sina jointar. Och att man vet hur det systemet fungerar. Så nu gör jag en joint till håret där uppe. Sen kommer jag välja parent så kommer det skapas en koppling däremellan. Och tänk på att när ni bygger jointar så måste ni trycka på enter. Men det borde ni veta innan ni kollar på den här videon. Det här är inte för nybörjare. Tryck på enter när ni är färdiga med att skapa era jointar. Så nu till högra skägget. Där åker jag fel. Men en joint till högra skägget. En joint till örat. Jag lägger den i början av örat där. Till exempel. Och början av skägget. För att låg på rätt okej position. Men flyttar den lite sådär. Skägget däremot måste vi flytta ännu mer.
Nu parentar jag dem men kommer på att just det, jag ska göra en mirror. Så då tar jag Ctrl-Z tills de är separata igen. Väljer jointen och kör mirror som ligger där uppe. Och alla de knapparna jag trycker på där uppe i animation-tabben går att hitta i menyn också på Skeleton, Skin och Constraint. Så när jag tar Parent så kommer jag döpa alla de här jointerna. Och flytta den till en bättre position. Left ear. R-understreck, right ear. Right beard. Left beard. Då har vi bara lite kvar, men det här är i princip grunden till karaktären. Och nu ska vi göra en jointar till vår equipment. Jag vill att den flärpen som är där ovanför vår shoulder pad ska kunna animeras också. Om man hoppar till exempel så ska den kunna gunga efteråt och sådär. Så blir det lite mer dynamiskt, det blir lite mer liv i karaktären. Jag bygger två jointar, trycker på enter, så blir den färdig. Då kan man börja redigera den. Flytta den i rätt position. Väljer den, sen väljer jag vår color och så tar jag P och så döper jag mina jointar nu. Så shoulder armor till exempel. Jag sätter en etta där, men det hade jag inte behövt göra, men ja. Bara jag vet vad det är för någonting. Så shoulder armor, end. Och de sista grejerna är tyget som hänger runt benen och höfterna. Att jag vill att de ska kunna vaja i vinden också. Så då måste jag bygga skelett till dem också. Jag kommer bygga två jointar, en där fram och en där bak. Som kommer styra tyget där helt enkelt. Och det kan bli häftiga effekter om man animerar det på ett bra sätt. Och jag tror animatörerna blir tacksamma. Flytta den i rätt position. Det kan bli lite krångligt när jag spelar in ibland. För när jag knackade på dörren så får jag ta ett samtal och sådär. Jag sitter på jobbet och gör det, så det, ni får ha lite överseende för det. Kopiera den genom att välja Ctrl-D på tangentbordet på första jointen.
Och sen är det bara flytta den. Så det är duplicate kan man säga. Eller duplicera. Så väljer jag. Så döper jag mina jointar till rätt namn helt enkelt. Väljer min root. Eller väljer jointen och sen root. Så p för parent. Så justera det lite till. Snart är min eller första delen i tutorialen över. Jag gör bara ett lager för skelettet. Döper det till skeleton. Och så kommer jag välja min hierarki. Så nu väljer jag root och så skriver jag där nere där det står mel select streck hi. Så väljer jag hela hierarkin och så högerklickar och tar add selected object. Så har jag skelettet igen.